It just comes up. Pannkakan är alldeles för stor. Nej, flickvän. Det är du som är för liten. Men äter du pannkakan så blir du stor. Jag vill inte bli stor. Och så kommer mamma. Jo, lika stor som pappa. Men Vilse och Vilja, Krasanken bor ju i pannkakan. Nej, mitt barn, det bor ingen i pannkakan. Jo, det bor råttor i pannkakan. Råttor. Nu dillar du med maten igen. Nu tar mamma och pappa en promenad. Och när vi kommer tillbaka ska det inte finnas en enda bit kvar på tallriken. Annars är det ett riktigt litet rötägg. Usch. Så gick pappa och mamma in i stan. Släpp ut mig. I can even hear it. What the? It's just one foot. Why? Why? What does that mean? Gudrun, vem är det? Det är inte speaking to her language.